ljuset. Stockholm.
lite kyligt liksom. När vi kan då ända från Gärdet upp till ja, nästan långa vägen på Djurgården. Men jag sa det, jag var alltså tvungen att vänta, måste vi tillbaka också. Jag kände att jag måste ringa dig och pappa och massa folk liksom. Ja, men det är bra med dem, pappa och pappa soffor. De handlar äntligen, ja de handlar på så fick det bra. Alltså nu åker vi till Strandberg, det sitter andra folk i kylan. Helt fullt på Strandhuggan, vi börjar landa på. Jag har ju hört alla människor som har egna telefoner.
Ja, precis. Det är också för månaden där det finns någon mer. Sen när det har snö över. De har hav. Man fick ju alla årstider som en dag. Men de är. Det är samma ledning. Jag sa det bara, jag bestämmer mig för att jag har lite rätt om att göra. Jag har en kaka i väskan.
Kolla vad tän jag ser ut. Det var en rev i också. Nu när man har den hela tiden så kan man sätta den. Ja, men det är som när man är så att man börjar permittera. Jag har ingen aning. Vi gick verkligen bara på en buss. Det spelar ingen roll. Jag har ju verkligen aning. Du sa, gör det. Just det, precis. Jag sa att han har gått Fast. Thank you.